Behöver jag hjälp här? Du har en kaffebryggare? Ja, men det är pappas. Så... Fan, det här är jobbigt tycker jag nu. Går en sån här bara? Kaffe, det luktar inte ens gott. Är det en eller en och halv? En tar vi där. Vi får väl se hur bra det blir, men vi hoppas det blir bra. Det är en skön stad, det är inte för stort, det är inte för litet. Det är större än Landskrona, så den biten är bättre. Det finns lite mer grejer att göra här än hemma. Fan, ska den vara på eller? Och så röd knapp. Nej, hans talang kanske inte är i köket, men i Allsvenskan ses Jakob Ondrejka som den här säsongens stora genombrottsman. När man går in i Allsvenskan och man har haft en bra försäsong så känns det ju typ, man känner sig bra. Man känner sig bra form. Det känns som att det kan gå bra hela säsongen. Och man tar ju med sig det in i och hoppas att det håller i sig. Man tar inget för givet liksom och man bara kör på och så kommer det bli bra till slut. Det är lite det jag menar som att det har tagit min tid. Att inte att man blev inslängd direkt i startelvan första året jag kom och fick spela då. Jag har tagit sin tid och jag tror det har varit bra och nyttigt för mig att det har tagit lite tid. För att det är så jag har fått min bästa utveckling. Här då kommer Ondrejka, Jakob Ondrejka. Hur långt kommer han? Ondrejka skjuter i mål! Den Landskrona födda 19-åringen kom till Elfsborg redan som 17-åring och har successivt spelat sig till en startplats. Men någon press på att lyckas eller ta nästa steg känner han inte av. Det är ingenting som jag tror kan stoppa mig eller få mig på andra tankar att jag måste göra det bättre. Och så här. Det är klart, gör jag det dåligt så vill jag alltid göra det bättre. Och gör jag inte mål vill jag alltid göra mål. Lyckas jag inte med dribblingen så vill jag lyckas med dribblingen nästa gång. Så det är ingenting jag tänker på riktigt så. Det är bara kul att folk tror på en. Och så ja, det är väl det. Hemma i lägenheten sitter han gärna framför datorskärmen och spelar. En ganska typisk bild av en 19-årig fotbollstalang i Allsvenskan kan man tro. Nej, det duger jag bara för det. Bland kablar och en och annan handkontroll som sett bättre dagar. Ja, det är Fredrik Holst gamla. Men den har jag slagit sönder tyvärr. Eller? Vad händer? Ja, jag förlorar på FIFA. FIFA det är inte det mest skonsamma spelet att spela. Jag har väl lite attityd också och... Jag har väl alltid haft det också, även i skolan när jag varit liten. Jag har alltid varit lilla problembarnet i skolan som blivit utslängd och grejer och sådana saker. Men, så det har alltid hängt med mig liksom. Och sen på fotbollsplanen, jag är väl ändå rätt så lugn med gula kort och sådana grejer. Men sen blir det hets och jag backar inte. Och visst märkte att han gillar hettan. Hans avgörande mot IFK Göteborg i kvartsfinalen i Svenska Cupen firades med att hyscha borta fansen. Kanske för att han var där, hos just Blåvitt och testspelade innan valet sen föll på Borås och Elfsborg. Ja, jag är väl lite sån kille som gillar när det blir lite hets och lite bråk och när folk skriker på en. Och jag tycker det är kul, men jag får mer energi och det är lite som tändvätska. Det är det. Du är från Skåne. Vad har Malmö för plats hos dig som klubb? Hat eller kärlek? Jag visste att den här frågan skulle komma. Men nej, jag har... Jag ska inte säga att jag hatar Malmö. Jag ska inte säga att jag gillar Malmö. Det är väl lite mer åt ogillalet. Det är alltid så med klubbar. När det är lite rivalitet när man möter Malmö. Malmö har alltid varit bäst oavsett ålder. Och man har alltid förlorat mot Malmö. Jag tror aldrig jag har vunnit mot Malmö. Jo, en gång tror jag har vunnit mot Malmö. Det skulle bli långbollar i 90 minuter. Men nej, jag har inget problem med Malmö. Det finns andra klubbar jag gillar mindre, men nej, inget mer eller mindre.